det finns ju Tockelov också i Karlstad, men jag tror nästan att kaffet här som jag åker förbi kände han laget faktiskt, Löfbergs Lila. Det luktar kaffe så att man vet att man är i en kaffestad. Ja, det kanske är så att uttrycket är alltid sol i Karlstad stämmer, för de senaste 10-15 milen har varit mulet och lite regn, men så fort jag kom fram till staden i Karlstad så kom solen igen och värmen. Jag har inte tittat runt så mycket, men det verkar vara en fin stad med kanaler och sådär, och så finns det Tockelov också, men det vet jag inte om vi bryr oss om i denna tagningen. Men något seriekort blir det definitivt inte.